mycket till kommande generationer. Mina böcker, tv-program, YouTube-kanaler, kommentaren på Nya Testamentet såväl som kommentarer på andra bibelböcker. Svåra frågor, svar på era frågor och en bibelkurs online på Urdu är alla delar av denna samling. För att ta del av detta material, surfa in på www.newlifeinstitute.org. Och du ber för mig, och det är härligt för mig att komma hit och berätta lite om mitt arbete och dela Guds ord. Jag också behöver att lyssna helige Ande, att vad han har för mig. Och det är också för alla som du sitter hit eller på webbsida eller Facebooker. Vi står inför många utmaningar sedan 2014. Inte bara i Europa och Sverige, men utan hela världen, över hela världen. I världssituationen, vi vet det vad händer. I USA, i Europa, i Israel och i arabiska länder. Jag vet att vad händer i Iran och Pakistan och Indien också. Eftersom du också vet och lyssnar och visar nyheterna på TV och vet att vad händer i världen. Krig på olika håll i världen. Sjukdomarna är i olika länder. Familjer splittras. I vårt land, Sverige, kanske 10 år förut situation var inte samma vi här idag. Vår generation går tillbaka i materialismen. Många ungdomar i olika städer och byn i Sverige vet inte att vem Jesus Kristus är och vet inte att han är bara enda väg till himlen. De vet inte att han är frälsare. Även de vet inte att det är våra behov att vi måste ta emot Jesus Kristus. I många olika områden i Sverige också. Och det är en utmaning att muslimer i vårt land och även i Europa. Muslimer gifter sig med våra unga flickor efter att ha konverterat dem till islam. Det händer. Och befolkningen av muslimer går upp och upp och upp. Och vi är som vi går ner, våra befolkning, ner och ner och ner. Det är en utmaning för oss att var vi står. Narkotikahandlare är i alla städer, i stora städer och i små städer också. Jag tänkte kanske de är bara i Malmö eller i Stockholm och Göteborg. Men en person som är medlem i våra kyrkan, han sa även vi har små stad Arboga, ungefär 11 000 människor är dit. Han sa att
även i Arboga är många narkotikahandlare. Vi är alla bara människor, så det är inte konstigt att vi ibland tappar modet när vi ställs inför utmaningar. För att mitt tema är låt det inte nedslås. Enligt Johannes evangeliet kapitel 11 från vers 38 till 44. Vi läser om många utmaningar för Guds folk i Gamla testamentet och i Nya testamentet också. Ibland utmaningar nedlåser oss. Och jag också ska säga att jag är inte fri från utmaningar. Sen 2014 jag är hit i Sverige. Jag är i Guds hand som instrument och han använder mig inte bara i Europa men i världen. Jag är tacksam för honom och för det kallelse jag har över mig. Vision som jag har och mission som jag har. Jag är tacksam för honom, vad han gör i mitt liv och genom mig. Men jag ska säga, även det är mycket arbete och uppmuntran, men jag är inte fri från utmaningar. Sen 2014 till idag, i fysisk sett, jag är ensam i Arboga. Men jag vet att vi sjungit en sång, han inte lämnar oss. Jag tror att Jesus Kristus, helige ande, min pappa, fader är med mig. Men sen 2014, jag är ensam hit i Sverige. I fysiskt sett. Språk är ny för mig. I Pakistan, jag vet inte även ett ord av svenska språk. Jag arbetar mellan de som talar engelska, urdu, hindi, punjabi och lite som talar svenska också. Mitt barn är i Pakistan. Min fru var i Pakistan. Hon var jättesjuk. Och 15 juli 2024 hon flyttat från jorden till himlen. Det är inte lätt att bli ensam hit i Sverige. Det är inte lätt. Jag säger att jag har många utmaningar också i mitt liv. När jag tänker om att gå tillbaka och träffa mitt barn i Pakistan, det är också inte lätt. Eftersom det är min fiende. De söker efter mig. Men jag vet att Gud är med mig och jag går från under bordet. Att jag inte ger som reklam att jag kommer till Pakistan. Bara min kompisar och mitt barn vet att jag kommer. Och vi har olika program i olika församlingar i Pakistan. Jag predikar och undervisar att hur vi kan vara vittnen mellan
muslimer som vet inte Jesus Kristus. Jag är inte fiende av muslimer. Jag älskar muslimer. Eftersom min Gud älskar dem, att de kom till tro. Mitt släktingar, många, är även nu muslimer. Jag är bara en person, ta emot Jesus Kristus många år förut. Men jag vet att Jesus och efterföljarna av Jesus hade många utmaningar också i deras liv. Men vad gjorde de? Och vad vi gör när vi är i situation när vi känner nödlös. Det är en sak vi måste tänka på. I Johannes 11, många utmaningar är, men jag ska tala om lite bara ett punkt. Lazarus, Marta och Maria var syskon. De var i Bethania. Jag vet inte om deras pappa och mamma, mor och far. Jag vet inte, eftersom Bibeln inte säger. Och jag behöver inte att gräva ner mig för att veta om deras far och mor. Inte behöver. Men Lazarus blir sjuk. Och han hade 2 systrar, Marta och Maria. Och Jesus var deras vän eller kompis. Vi vet det är i kapitel 11 vi ser. Och Lazarus blir sjuk. Och sen efter, jag vet inte hur mycket dagar när han var sjuk. Efter hur länge han dog. Sen han var begraven. Men Jesus Kristus var inte dit. Jesus var far och han var upptagen i predikning för Guds rike. Och han helade många människor. Han var i andra sidan av jorden. Men när Jesus hörde, eftersom Marta skickade en person att gå, sände en person att gå och prata med Jesus Kristus, att din kompis Lazarus dog nu. Och hans lärjungar också veta att vad händer. Men Jesus sa att den sjukdomarna slutar inte med döden. Den är till Guds ära. För att Guds son ska bli förhärligad genom den. Det var. I vers 4 i kapitel 11 vi ser när Jesus hörde det sade han: den sjukdomen slutar inte med döden. Den är till Guds ära. För att Guds son ska bli förhärligad genom den. Så Jesus tänkte på situationen och han sa till hans lärjungar att låt oss gå tillbaka i Bethania.
Jesus kommer tillbaka och träffar med Marta och Maria. Marta och Maria gråtit mycket eftersom deras bror var sjuk och sen han dog. Och nu han var i graven. Och Marta sade, Herre, om du hade varit här skulle min bror inte ha dött. Sen Jesus kommer till graven med dem. Och på den tiden graven var i klippan. Så Jesus Kristus var far från graven. Och han såg att ta bort stenen. Efter det någonting hände. Marta sa att Herre, han luktar redan. Det är en utmaning för Jesus Kristus. Det var också en utmaning för Marta och Mariam var också det en utmaning att våra bror dog och nu vad ska hända? De gråter mycket. Det var fjärde dagen när Jesus Kristus kommer tillbaka. Sen framför i graven, Jesus Kristus ropade med hög röst och han sa, Lazarus, kom ut. En gång en predikant säger att Jesus sa att Lazarus kom ut. Det var en kyrkogård och många var begraven dit. Många personer. Och Jesus Kristus sa att Lazarus, du kom ut. Varför han sa Lazarus att du kom ut? Eftersom hon sa, du som dör, kom ut från graven. Predikant sa att kanske alla som dör, de skulle komma ut från gravarna. För att Jesus Kristus sa att Lazarus, jag säger till dig, kom ut från graven. Sen han uppstod från graven, Lazarus uppstod från graven och många kom till tro på Jesus Kristus. Och deras bakgrund var kanske från judarna som tar emot Jesus Kristus. Jesus hade lösning av det problemen. Jesus hade lösningen av det utmaning. Och utmaningar vi här idag, Jesus Kristus är ibland oss och han är livet idag också. Så han kan hjälpa oss om vi ber till honom. Herre, hjälp mig. Du är lösningen. Så hjälp mig att hur jag kan handla det situation och det problemen. Det var uppmuntra för oss också att när vi ser många utmaningar runt omkring oss, kanske någon sitter hit, känner det jag har mycket utmaningar i mitt liv. Så helige Ande säger till dig att när du känner att det är många utmaningar
runt omkring mig inte nedlåsa. Eftersom Jesus är våra lösningar. Han kan hjälpa oss om vi ber till honom. Och han ska vara i våra situationer. Han inte säger att i världen, i livet, du ska ha inte problemen när du ska komma till mig. Varje efterföljare av Jesus Kristus hade problemen i deras liv. Men vi vet att Jesus Kristus var mitt ibland alla situationer som de var. I världen, det är många som är dött i andligt sätt i sina synder. Många människor. Många är. De är vandrade döda kroppar. Många är i världen. Även i Europa och Sverige. Många. Men Gud älskar dem. Så att han sände sin enda son. Vi ser i Johannes evangeliet kapitel 3 vers 16. Det är jättekänt vers. Var står: så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son. För att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Gud älskar världen. Gud älskar oss. Gud älskar muslimer också. Gud älskar dem som är i Sverige men vet inte Jesus Kristus. Gud älskar oss också. Eftersom han är med oss alltid. Och när vi ser det är många utmaningar runt kring mig. Var jag bor i mitt område eller min stad eller i mitt land och min familj och för mig det är många utmaningar. Jag ska säga att Jesus Kristus idag är inte ibland oss i fysiks sätt. Han är inte i fysiska kropp. Jesus Kristus är inte i sin fysisk kropp bland oss. Att gå ut och säga till dem som är dör i andligt sätt, att du kom ut från din gravarna och ta emot mig eftersom jag är bara väg och jag är enda dörr. Men jag ska säga, Jesus inte ska gå och säga till dem, jag är liv, sanning och enda väg. Jag är enda dörr. Jag är enda Herre och dina frälsare. Den som lever och tror på mig ska aldrig någonsin dö. Men idag, ekklesia, det är en grekiska ord för församlingen. Idag, ekklesia är Kristi kropp. Vi som sitter hit eller hemma, vi är Kristi kropp idag. Vi är församlingen. I engelska vi säger church. Inte byggnad, men människor som tror på Jesus Kristus
och vet vem han är. Vi är Jesus Kristus kropp. Och vi har ett livgivande budskap för dem som är i deras synder och dör. Vi har en livgivande budskap. Och det budskap vi alla vet att vi måste gå och dela Guds ord, goda nyheter, med dem som är förlorat och dem som är i olika problem och de som är nedslösa. Vi är ansvariga för de som är i Sverige och i yttersta gräns. Vi är ansvariga. I Apostlagärningarna kapitel 1 och vers 8 det är: du ska vara min vittnen, inte bara i Jerusalem, i hela Judea, i Samaria och i yttersta gräns. Och vi är ansvariga att bli vittna för dem som inte hört om Jesus Kristus. Vi är Herrens röst för dem som dör i deras synder. Vi är Herrens röst för alla som vi dagligen träffar. Många är så vi måste i våra arbetsplatser och i olika platser var vi träffar människor. Vi måste säga till dem: Gud älskar dig. Och han har bra tankar för dig att du kom till honom. Genom att göra detta tar vi bort stenen från graven. Men Jesus Kristus är dit som kan uppstöd dem som är andligt sett dö. Och Jesus kommer att ge dem liv. Han gör dem levande. Det är inte mitt jobb. Mitt jobb är ta bort stenarna. Dela evangeliet, goda nyheter med dem. Men det är Jesus jobb att göra dem levande. Från döda kroppen till en levande kropp. Låt det inte nedlösa. Vi måste tala med våra situationer. När jag är i olika sätt under lite stressad. När jag känner jag är ensam. Jag tänker på det tiden. Det är inte tänke från Gud. Det är från min fiende, gamla fiende, Satan. Och jag säger till honom: lämna mig i Jesus namn och gå ut. Eftersom du inte har någonting på mig. Jag är för Jesus Kristus. Och han är med mig och i mig. Det är jättebra att vi också ber för oss och för dem som är nedlösa människor att komma till tro på Jesus Kristus. Det är jättebra. Även jag har olika utmaningar. I olika tider jag också känner att jag är nedlösa.
det händer. Men även det situationer Jesus Kristus använder den här instrument i olika sätt. Nu, från imorgon och efter imorgon, jag ska spela TV-program för Pakistan. Men det programmet är för muslimer. Vi ska utspela från en TV som heter JCTV, Jesus Christ Television. Men jag ska inspela hit i Stockaryd. Och sen, det här programmet ska gå i Pakistan och många människor som är urdu och punjabi och hindi-talare ska lyssna det. Och vi ska ha kontakt med dem. Jag vet att Gud älskar pakistanska människor. Jag vet att Gud älskar dem som är hit i Sverige. Jag vet att Gud älskar i hela världen. Och vi måste göra någonting eftersom Jesus Kristus, Herre, kung av kungarna, kommer snart över målen. Och vi måste göra någonting innan han kommer tillbaka. Vi är ansvariga för människor som inte tror på Jesus Kristus. Så den här utmaningen och den här nedlösningen, vi måste tala i våra situation och i nedlösa situation att Jesus Kristus är med mig och han ska inte lämna mig. Jag måste öppna min mun och prata med andra människor att Jesus älskar det. Jag träffar många som är i Arboga, inte bara i Arboga, men som andra platser också, som är från samma bakgrund från jag är, och andra som är från andra bakgrund. Men en sak är, hit i Sverige, vi har bara en språk. Jag kan inte tala som kanske tigriska, och de kan inte prata urdu eller punjabi. Jag bara vet ett eller två, tre ord i swahili. Men swahili-människor kom hit och vi alla talar svenska. Eftersom varje person som kommer hit måste lära svenska. Så jag pratar lite min brittiska språk att Jesus älskade. Då vet vem Jesus Kristus är. Så vi börjar våra diskussioner med varandra. Och i olika sätt, många kom till Jesus Kristus, inte bara hit, men i Norge också. Efter inspelning det programmet, jag ska gå i Norge. Och för 3 dagar jag ska vara dit, undervisa och predika i urdu-talande församlingar. Och det är en flicka som tar emot Jesus Kristus och jag ska döpa dit till det flicka. Och jag är tacksam av Gud att han använder för hans rike. Tid slutar. Jag vet, den här tiden också slutar. Men Jesus Kristus kommer snart. Vi måste använda tid och alla gåvor vi har i våra kropp, våra hjärna, våra hjärta.
Vi måste ha passion och mission och vision för dem som är förlorat, är kom till Jesus Kristus. Tack för idag, för att lyssna med, och tack för dina böner och stödjer. Om Jesus vill komma inte i nästa år, sen jag ska komma igen och sen träffa dig också. God välsignade. Tack pastor och till församlingen. Tack. www.newlifeinstitute.org